Nej, det är korridoren. Yes. Ja, det är korridoren. Ja, längst ner i korridoren. Jag hoppar ut. Jag hoppade ut. Ja, han står i lin och pikar mot mig. Jag drar en granat. Ja. En död. Den andra pikar mig. Pushar. Han är inte död, han är gerad till vänster. Jag är gerad. Han är död, han är död. Kommer nej, jag kommer upp, jag kommer upp, jag kommer upp. En till. Död. Nice. Fan vad fint. Ät skit, jävla nos. Nu står vi, står still en liten stund. Ja, jag står jättestill. Jag håller på att snabblota den här.